Johansson som för tredje gången ikväll besöker vinnartribunen här i Årjäng. Ja, hur sätter du in den här dagen i ditt travliv? Ja, det är det bästa. Det är det. Det var just Indiana Downs som i juni månad gjorde att Robert här blev månadens hästägare. Och för en liten stund sedan så vann även hans delägda häst sin andra start i livet. Och två möjliga har det blivit två segrar för nummer ett, Four White Sox, som var ute i G75-mans andra avdelning. Men du hade ju en god känsla också för Indiana Downs. Vill du berätta nu när det går i lås liksom? Ja, hon har ju varit fin de två starterna ännu efter storchampionatet. Då, som inte, hon hade sin bästa dag på. Hon fick ju vila där två månader. Och sen återkom då till Bjerke och gjorde ett jättelopp där, tyckte jag. Och sen i Olle Goops minne då var hon ju ännu finare. Hon var så blank och fin i pälsen och lugn då, så att jag tänkte att det finns ingen som kan ta henne just idag. Då. Proppen såg jävligt bra ut också. Hon, som många andra, har gjort sig förtjänt just att stå här i final idag också. Det är ju Åringsmästaren 2024. Hur sätter du in just bragden i sig och vinna det här loppet i ditt travliv? Ja, det är det största jag har vunnit. Alltså. Det är helt klart. Hur kom du in i travsporten och kom i kontakt med Christian Lindberg och de här hästarna? Det var ju Rikstravet hette det. Jag köpte en andel där så, i Konrads Wilhelm. Som var en hedershäst som jag fastnade väldigt mycket för. Då, och, sen är det familjen Lindberg också. Som... Jag hör det betyder väldigt mycket för det här. Ja, det gör det. Är det hästarna i sig eller vad är det något annat? Ja, det är ju underbara djur alltså, att hålla på med. Och, ja, de känner igen när man kommer och hälsar på. Ja, det är bra. Och Björn Goop är också, han har vunnit många lopp. Ja. Och jag vet, det är lite av en favorit. Ja, det är du. Björn, du får komma in här och ställa dig bredvid Robert Erlandsson. Som har varit här tre gånger idag, Robert Erlandsson. Ja, Björn, hur var det att köra Roberts häst? Hon var jättefin. Hon var ju verkligen duktig. Och vi kom ju bra på det och hon fick komma till ledningen. Och så där, men hon kändes fin faktiskt. Hon är stark och rejäl. Du fick ju en ruggig start. Det är ju inte första gången du får det. Men vad säger du om starten? Jo, det löste sig bra. Vi fick en bra träff på plankan. Och sen så... Nej, så det löste sig. De körde lite fram och sen fick vi åka fram och ta över. Och det var bra. Robert berättade att han kom in genom travsporten genom Rikstravet en gång i tiden. Var det ju många andelar, 1000 till antalet. Hur viktigt är det med sådana satsningar för att få in fler i sporten och sådana här oförglömliga ögonblick som idag, som för Robert till exempel? Ja, men det är obeskrivet viktigt. Det är ju viktigt att ha en sport som liksom för alla liksom, och inte och få en inkörsport. Och Rikstravet var ju en otroligt bra inkörsport då, när det var ju så att det var många som fick upp intresset för hästägandet på det sättet ju. Så att, men det finns många bra möjligheter att komma in i travsporten utan att det behöver kosta jättemycket. Ett stort grattis till båda de här två, framförallt Indiana Downs som vinner Åringsmästaren 2024. Stort grattis Robert och Björn. Tack så mycket. En varm applåd för hela teamet som, ja, det har varit en resa hit kan man lugnt säga. Men som